att få ett skivkontrakt har alltid varit en av mina största drömmar. Och det var ännu för ett år sedan var det någonting som var på något sätt så långt borta att jag skulle aldrig ha kunnat tro och ens drömma om att jag redan som 14-åring skulle få ett skivkontrakt. Och i och med att jag är så ung så känns det på något sätt som att eller det är jätte, man blir mållös. Man kan inte riktigt förstå att det har kommit så tidigt ändå. Att jag är just bara 14 år, jag går bara på 8:e klass i grundskola i högstadiet då. Och det är på något sätt så stort att jag är tacksam varje dag. Jag tackar varje gång alla på något sätt för att det har blivit möjligt och för att jag får göra det jag älskar nu. Att jag får fara till studion flera gånger i veckan och sånt som jag alltid har drömt om och som jag bara älskar. För det är ju min passion, det är det jag vill göra och syssla med. Att ha ett skivkontrakt så innebär ju att du är signad på ett bolag och jag är signad till Universal Music. Och det innebär ju helt enkelt att du får ju en skiva. Då det man gör är ju att man bandar in låtar, men det kommer ju mycket annat med också. Att jag har till exempel keikkabolaget Rähinä och de fixar keikkor så att jag får ju keikkor och jag får uppträda. Och det är det som jag också tycker att är jättehäftigt. Jag älskar att få vara på scen och stå på scen. Och sen så ingår det ju också mycket annat när man får skivkontrakt. Att det är jättemycket jobb bakom den skivan. Att det är inte bara så att man sjunger lite och så mitt i allt så har man gjort en skiva. Utan det är massor timmar i studion. Och det innebär också att när mina vänner till exempel ska göra någonting roligt någon kväll. Till exempel gå och se på en film eller någonting. Så är det oftast som jag får vara sådär att jag ska jobba idag. Att kanske nästa vecka. Men sen också det här att jag får vara på fotograferingar som jag alltid har tyckt att det är superroligt. Det har inte så mycket med musik att göra, men jag har alltid varit en sån person som tycker om att stå i centrum. Och jag minns när jag var liten så var jag alltid sådär till min stora syster som heter Mimmi. Mimmi, kan du fota mig idag? Snälla, kan du sminka mig? Och sen fota. Att det är sådana saker som jag nu får göra på riktigt som jag alltid har tyckt att det har varit supercoolt. Hela paketet med att få vara artist har alltid varit på något sätt en sån där vision av vad jag vill göra med mitt liv. Och därför är jag så jätteglad att jag får göra det nu. Det kommer ganska ofta fram just flickor som frågar efter autograf eller vill ta en bild med mig. Och det tycker jag bara är jätteroligt för att jag försöker alltid skapa på något sätt lite ett band till mina fans och de som följer mig. Att jag vill inte att det ska vara så att här gör jag mina cakes och att där står ni i publiken och ser på. Utan att jag vill också kunna skapa just det att de ska kunna komma och fråga just efter bild och autograf och fråga någonting om mig och så här. Att faktiskt att lära känna mig. Vad ska jag göra om jag ska ha en cake som ingen skulle komma och titta på? Att de är en superstor del. Och jag blir jätteglad när någon kommer fram och frågar efter en autograf till exempel. Jag har inte övat på min autograf och den var lite rådd i början på något sätt. Sen kände jag att nu ska det se ut så här och sen är det bara så jag kör det så kör jag alltid ett litet hjärta där på. Så känns det ganska som Molly-stil.